Hej allihopa, nu är Dogge tillbaks med en ny planerad video. För nu blir planerad video del 2 blir det nu. För jag gjorde en i november 2016. Kom jag ihåg faktiskt. Och då blir det en del 2 planera faktiskt idag. Ja. Och jag tänkte säga, det kommer komma engelska video på torsdagar och så video på fredagar, video för det extra heter och så video på lördagar. Och det kan komma faktiskt någon special under veckan om man har tur. Jag vet inte, en livestream kanske, jag har ingen aning. Men det får det bli så. Det är en ny planering för min kanal. Ja, men det var det jag tänkte berätta. Engelska torsdag, engelska video på torsdag, video för det, på fredagarna, video på fredagar som heter video för det extra och så nöjen lördag på, och det är nöjen lördag idag. Ja, men då ses vi imorgon. Gilla. Nej, då ses vi på torsdag, engelsk torsdag. Gilla, kommentera, ses vi på torsdag. Hej då.